Alltså jag vet inte, det finns, alltså Johannes Anjuro är ju en väldigt romantisk författare. Och liksom på gott och på ont, verkligen. Och i det här momentet funkade liksom inte för mig. Och kanske när han skrev den här texten i DN så liksom slog det över. För där fanns liksom frun och dottern med. Jag vet inte liksom, jag värjer mig kanske lite mot det här sentimentaliserande på något sätt. Jag kan förstå vad du menar med det, för ja. De är ju i romanen lite idealiserade också. Alltså, på något sätt så... Ja, det oskyldiga barnet då. De är lite overkliga nästan, alltså, man kommer inte riktigt nära. Det blir liksom ingen riktig friktion där, tycker jag, i sättet han beskriver dem. Så jag kan förstå vad du menar. Sen har han kanske ett syfte med det där. Och barnet, jag tror att det har också barn... Alltså hur han beskriver barnet, det slutar ju med också med barnet och alla, det finns något djupt religiöst i det heliga barnet också där, tror jag, som, okay, som ja. Man använder. Men jag kan delvis förstå vad du menar. Mm, mm. Men det är också liksom, det är också en kliché liksom, och liksom klichéer har ju ett mått av sanning, men barnet som hoppet om framtiden och så vidare. Jag blir bara lite. Men det ligger säkert någonting i det du säger om att de liksom inte riktigt tar plats som några verkliga karaktärer i romanen, som gör att det glappar där för mig. Ska vi säga någonting om romantiteln kanske? Den är ju ändå liksom... Det kommer att drunkna i sina mödrars tårar. Det är ju väldigt vackert och fasansfullt samtidigt. Mm, precis. Och det är ju faktiskt frun då som säger detta. Ja, precis vad jag tänkte. Ja. Och det handlar då om unga människor som åker till Syrien för att kriga för IS. Mm. De kommer att drunkna i sina mödrars tårar. Det är väl inget slumpvis valt. Ingen slumpvis valt titel såklart, utan det är en viktig del i att de här unga männen som gör detta, det är inte isolerade öar, utan de har också ett sammanhang som på något sätt drabbas av det de gör. Mm. Och det blir ju tydligt i boken. Mm. Och de är ju föräldrar, eller författaren är ju förälder. Ja, liksom. Ja, just det. Så det handlar ju också om vad som kommer därnäst. Ja. Nej, jag undrar bara av er som har träffat honom, om han själv kom på titeln, eller har han hört det från någon mamma, eller liksom någon som har pratat med honom om titeln? Jag frågade inte om boktiteln. Jag tror att den är... Alltså, jag tror att själva formuleringen är påhittad, men jag tror absolut att det finns bland många mödrar och syskon. Liksom de här tårarna från de som har... Det finns ändå x antal personer som har åkt ner och inte kommit hem. Eller åkt ner och kommit hem, men ändå på något sätt känns som en förlorad familjemedlem. Mm, just det. Jag tänker att det låter väldigt mycket Johannes Anjuro. Om den här romantiteln skulle jag säga. Det är som en diktråd. Ja, ja. Men jag tror själva formuleringen är absolut han själv. Han har ju en förkärlek för den typen av rätt bombastiska, lyriska titlar. Mm. Liksom. Mm. Jag, apropå, jag tänkte på det när du frågade om titeln, för att jag hittade en titel som jag tyckte var 1000 gånger bättre i boken, som var Om inte svenskarna hade varit så goda. Ja. Som jag tyckte var mycket bättre, men det är en mycket mer politisk titel. En debattbok. Ja, precis, exakt. Så där tror jag liksom att det är verkligen en sån här smak sak, men det här är verkligen han och poesin. Får jag fråga något? Självklart. Nej, Amerika, angående det du sa, att det här var på många sätt kuslig, precis nutidsskildring. Och då tänker jag på då finns det här som heter Kaningården, som är den här interneringsläger. I närheten av Biskopsgården, tror jag. Precis, för folkfiender, eller svensk. Svenskfientliga. Ja, precis. Och där... en av huvudpersonerna är den här tjejen för framtiden, liksom så småningom på väg, och hennes väninna som är judisk. Och det är där jag tänker, att om man tänker det från ett muslimsk perspektiv, då är det ju väldigt realistiskt eller trovärdigt. Däremot har jag svårt att se att man som judisk
i Sverige från statens sida skulle skickas till i sådana ställe som Kungsgården. Och där tänker jag att den här funktionen annan, alltså att det är liksom en annan solidaritet det beskrivs, och jag har svårt att köpa den där. Eller vad tänker ni? Säg det där igen, alltså solidariteten mellan... Alltså där finns den här muslimska tjejer, eller vad det nu är, eller konvertit kanske är hon. Jag är inte helt klar över det. Och så den här liksom, judiska ursprung. De två tjejerna där. Men där jag tänker att det är väldigt trovärdigt, liksom, där finns den här kontroll, mental kontroll med muslimska medborgare i Sverige där, på väg i alla fall. Jag ser den inte riktigt komma liksom, från statens sida mot Sveriges judiska minoritet. Ser ni det? Är liksom, och det är där liksom börjar, jag tänker liksom, nej, den köper jag inte. Så... Ja, det är en väldigt bra fråga, och jag vet inte om... Alltså, jag tror när jag läste boken så gjorde jag liksom två stycken starka associationer. Dels tänkte jag på interneringslägren i Sverige som fanns under andra världskriget. Mm. Och där var ju liksom, måltavlan var ju kommunister. Det var de som var liksom potentiella förrädare. Men liksom, de som var nära kommunister, exempelvis vänster socialdemokrater eller syndikalister, kunde också bli satta där för att liksom vara alltså, potentiellt nära, så blev man också klassad som en förrädare. Och där tror jag liksom att det absolut är så att om man går in i en sån här liksom förvarstanke, så ska man ju dels förvara målgruppen, men sen måste man ju också förvara de som eventuellt hjälper målgruppen. Och det skulle vara en judisk minoritet i Sverige? Det tror jag inte, men jag tror att en del, alltså exempelvis i USA så har ju liksom Trumps antimuslimvåg väckt exempelvis flera judiska aktivister och liksom akter av aktivism bland det judiska communityt i mindre utsträckning här. Mm. Så att jag tror liksom att den här tanken på att de som är liksom nära, de som uttrycker en solidaritet skulle kunna vara liksom i farozonen. Och sen så det andra som jag tänkte på var ju Kronogården. Alltså det terrorattentat som sker när han går in på skolan, dödar de här i förort utanför Trollhättan. Och där SVT ju liksom reporten pratar om icke-svenska barn. Och där man helt plötsligt liksom prime time svensk tv, så har man gjort ett område i Sverige, alltså ett svenskt område, till någon slags utländsk mark. Och oavsett vem som bor där så är det liksom någon slags, alltså man har definierat det som någonting som är utanför, oavsett hur de som borde definiera sig själva, hur de ser ut, vad de gör och så vidare. Och där tänkte jag att det finns liksom en kombination av det, att man kan, om någon annan definierar ett geografiskt område som någonting, så kan du ju oavsett vem du är plötsligt hamna innanför det här området. Och då är du skyldig, oavsett vad du har gjort, vem du är och vad du vill. Så jag tror liksom att de här, alltså, så fort man börjar tänka i någon slags förvarstankar, lägertankar som nu görs i svensk politik just i detta nu, så blir det liksom, okej, hur avgränsar vi då? Hur gör vi, alltså, hur gör vi med en sån som mig som har varit aktiv i att gömma papperslösa liksom flyktingar? Måste man inte sätta sådana i förvar också? Var drar man gränsen? Hur ska man göra? Alltså, det finns jättemånga olika avancerade problem med att sätta folk i förvar. Väldigt många. Sen finns det ju en ganska enkel koppling som du gjorde i din text, måste jag säga, som handlar om muslimen idag som har övertagit judens roll. Faktiskt. Ja, och det finns ju, alltså, jag menar, alltså de här grundläggande sakerna i islamofobin är ju exakt likadana som antisemitismen, den här konspirationsteorin, det här liksom att muslimen eller juden aldrig liksom aldrig
utger sig för att vara, eller liksom aldrig är den han eller hon är, utan alltid liksom bär på någonting annat, något dolt, vill ta över, vill konspirera. Det är liksom, det är ju grundläggande både inom islamofobin och antisemitism. Mm. Och den judiska flickan där känns ju väldigt symboliskt dit placerad, tycker jag. Och Johannes, han gjorde sig säkert var rätt nöjd med både din fråga och den här diskussionen, för att han, det är nu kanske det han vill väcka egentligen, var, och det blir också ett historiskt skeende på något sätt i det hela. Mm. Jag förstår verkligen din fråga, men jag tror han har gjort det väldigt medvetet verkligen. Det är en framtid som också är en historia, ja. Så att säga. Den som han skildrar, eller hur? Den har ju liksom lika drag av en väldigt nära historia. Alltså, om man bara, får jag bara säga en pyttesak till, ja, när det gäller det. Det är också det att jag tror att det finns också, kanske, jag vet inte vad hans, liksom, men det finns ju också en poäng med att påminna européerna om att antisemitismen är ett europeiskt fenomen och att det var européerna som satte judarna i koncentrationsläger och liksom bidrog till det här. Det var ju inte någon annan. Och jag tror liksom att nu, speciellt de senaste åren, försöker man liksom skjuta över det på det är araberna som är antisemiter, och det är liksom där. Och där tror jag liksom det finns en poäng med att det var ju på vår kontinent det hände. Liksom, de mest monströsa sakerna stod vi själva för. Och där så finns det liksom men det finns ett minne i det judiska communityt som ändå kan liksom, som växer till liv då och då. Mm. Och ibland så gör det solidaritet med muslimer. Mm. Vi hade en fråga här. Ja. Det finns en dimension i boken som vi kanske inte har pratat om så mycket än, som är lite nyfiken på hur ni tänker kring, och det är att den här tundraflickan, det är inte bara så att hon minns saker från framtiden, utan hon har också en diagnos som är på den här rättspsyket, och hon kallas schizofren och hon har paranoida föreställningar. Så jag funderar på, hur tänker ni kring, vad gör det med eran läsning, att det inte bara är det att det är den här science fiction-artade, liksom att de kommer från framtiden. Det kan ju väcka tvivel hos vilken läsare som helst kring liksom, det realistiska anspråket eller kopplingen till samtiden. Men också det här att hon har en sådan diagnos. Vad gör det med eran läsning? Ja, det är en bra fråga. Alltså hon är ju en väldigt komplex figur, den här flickan, eller kvinnan, unga kvinnan. Och det här måttet av galenskap som hon då uppenbarligen har, att det på något sätt också från det kommer någonting som vi, som Amerika pratar om också, vi kan uppfatta som sant, som troligt. Det skapar ju en väldigt dynamik, så att säga, att ifrån den diagnostiserade, den galna, så kommer någonting som vi kan faktiskt se, ja, men det här är ju sant, det här kan hända. Längre än så har jag nog inte tänkt kring det egentligen, men att det inte är en slump att hon är det hon är, men säger det hon säger, så att säga, att det blir en spännande krock där faktiskt. Mm. Jag tänkte väldigt mycket på det, alltså inte som fråga, utan för mig så tror jag att jag liksom kände igen vissa saker omedelbart. Det ena är Fanon, alltså, och hans studier av liksom hur människor blir psykiskt sjuka, antingen av att bli torterade eller av att tortera, som finns liksom som ett gediget kapitel i Jordens fördömda. Så att för mig så var det liksom väldigt mycket Fanon, men det var också väldigt mycket en erfarenhet själv att växa upp i exilkretsar med liksom alla de här människorna som hade blivit torterade, som hade blivit utsatta för, jag vet inte hur, som vi inte riktigt pratade om, som visade sig på olika sätt, som man som barn kunde förstå på ett sätt, som man som vuxen såg på ett annat. Alltså den här liksom en psykisk sjukdom som kan uppkomma av en samhällelig behandling och som inte nödvändigtvis liksom just, alltså jag tror att i Sverige så ser man ofta som psykisk sjukdom som ett utslag av någonting som finns liksom inom bord, som kan liksom utlösas av någonting. Men det är ju så uppenbart att, jag menar, om du har blivit utsatt för tortyr under ett visst antal månader eller år, så kommer det sätta spår i dig som inte bara handlar om något som finns inuti, utan som har kommit utifrån. Vad tänker du själv? Ja, men jag tycker ni tar upp en aspekt som jag också tänkt på. Det har vi pratat om en hel del i bokcirkeln också, just vad det gör och liksom varför, hur har författaren tänkt kring det, alltså inte författarjaget utan
hennes ambur och hur kan man också se det som en metafor för samhällets sjukdom, samhällets schizofreni, splittrade förhållningssätt till saker och ting. Så vi har diskuterat det fram och tillbaka. Jag tycker det här är ett av flera saker i boken som är väldigt, som man verkligen kan tolka på många olika sätt. Och jag tycker han lyckas väldigt bra i att hålla alla de här tolkningsmöjligheterna levande. Men jag kan verkligen förstå just den här er tolkning också, som är en sån möjlighet, eller två. Är det någon som har en? Jag undrar bara över slutet där barnet sitter i gungan och har fått en ny kompis när de har bestämt sig för att stanna och fått en annan lägenhet, och det är Liat och de gungar. Vad, hur, jag bara förstår det inte riktigt, så att jag vill bara höra vad ni har tolkat det som eller läst det som. Alltså, jag tror så här, att vissa saker med Johannes Anioros författarskap är väldigt poetiska och kanske just lämnas över till mottagaren för att liksom just olika tolkningar. Och som jag såg slutet så kändes det verkligen som så här, för min del så känns det som att min tolkning är ganska personlig och den vill jag behålla för mig själv. Och jag undrar om inte han har tänkt så, att det är liksom så här, att det är lite så där nästan religiös känsla av så här, att man, det här är en gåva till liksom dig, vad du tänker. Jag vet inte ens om han har tänkt sig att det finns liksom en, eller så finns det och jag tänker fel, men det är så som jag liksom tolkar. Det finns liksom vissa saker som är så poetiska med honom som jag tycker är fina, att de får vara det på något sätt. Ja, men jag håller med om det. Jag tycker det också, det är ett öppet slut kan man säga, men det är också ett vackert slut, och jag tror kanske också att det finns en religiös känsla i slutet också, att han vill sluta som han börjar i en religiositet. Sen finns det ju den här frasen som går igen under terrorattentatet, allting kunde varit annorlunda. Så att det finns ju liksom romanen igenom lite olika versioner av händelser som löper parallellt, där man liksom inte riktigt vet vilken som är sanningen, så att säga. Och här har vi en version, tänker jag. Har vi någon ytterligare synpunkt här innan vi ska avrunda? Här har vi. Jag bara tänker på det här franska. Jag var inte medveten om hans kunskap om Frankrike idag, för att hela den här förföljelsen, det har ju varit undantagstillstånd i Frankrike sedan Hebdo. Och framförallt det trakasseri av muslimer då, när man går in på natten hos familjer och på det här sättet, och det liknar ju det som skildras i boken också, så att det är intressant att få. Sen också, alltså, jag tror också att förutom det, så jag menar, det är klart att det kommer intensifierat i Frankrike efter attackerna mot Charlie Hebdo och sen Bataclan och sådär. Men jag menar redan innan, alltså exempelvis när det gäller slöjan, så har ju liksom Frankrike 150 år av liksom kamp mot beslöjade kvinnor som börjar när de erövrar Algeriet och vill avslöja kvinnorna där. Liksom. Så att det skulle vara liksom något. Det tänkte jag på i somras jättemycket när liksom den här burkini-debatten kommer, att det är såhär, men det är något som kommer efter terrorattentat. Ja, det kan man ju tänka sig, eller så är det någonting som fransmän har hållit på i 150 år. Och samma sak med, menar, de här, det kom ju en lagstiftning i början på 2000-talet där mot, så man får inte ha slöja på offentliga skolor, så liksom i Frankrike så står ju rektorerna vid grinden och tittar på alla, så att, och då liksom de tjejer som har slöja tar av sig den vid grinden, går in på skolan, kommer tillbaka till grinden i slutet av skoldagen och tar på sig den igen. Och det är liksom den här ständiga, och det är ju verkligen liksom ett krig liksom, när de markerar mot rektorn markerar mot dem, och det där finns på så många områden i
i Frankrike. Det är, det är verkligen en lång historia. Så det säger de att liksom, kyrkan separerades från staten och så vidare. Men det är mycket mer komplicerat än så och har naturligtvis med kolonialismen att göra också. Så länge som jag har vistats i Frankrike sedan 90-talet så har jag tjafsat med fransmän om de här frågorna. Och sen också att kolonialismen ligger så nära. För jag tänkte så här, som latinamerikan, för mig så finns det liksom i Latinamerika en väldigt stark spansk liksom närvaro. Men de lämnade ändå formellt för 150 år sedan. Mm. Alltså Frankrike lämnade ju Algeriet på 70-talet. Alltså Le Pen var torterad, alltså Marine Le Pens pappa var torterare i Algeriet. Alltså det ligger så otroligt nära i tid. Det är som, man kan ju som ta på dem som har blivit torterade i Algeriet och deras